Vad tycker du att du är bättre på? Vad har du utvecklats? Ja, men alla, alla delar, tycker jag. Mm. Och så får man ju en bättre känsla liksom, för hur kapitlen ska byggas liksom, och hur man, man ska hålla intresset i uppe. Så. För det är ju... Alltså att att hålla, att fånga läsaren eller lyssnarens kanske ännu mer intresse det är ju något som, som verkligen, tycker jag har, har som ljud, ljudboken har pressat fram. Så, därför att i, och med, I och med det här så är det så lätt att byta. Som liksom. <hör> En pappersbok som du har köpt eller fått i present är ju oftast... Den, den, då är ju jobbet gjort, för du har redan satt den i näven på Man kommer ju att dra sig igenom det där. Det är väl sällan man liksom avslutar, då, om man har börjat. men en ljudbok... Den, den kan ju bytas på två sekunder. Mm, det är Tråkigt. som att zappa mellan kanaler ja, liksom. ja. som en Netflix-serie liksom. Mm. Ännu lättare kanske till ja. Så att, så där gäller det ju liksom att hålla, tycker jag, för jag tänker mycket eftersom ljud är det stora formatet. Sen ser inte jag mig själv som ljudboksförfattare liksom, utan jag är författare. Mina böcker ges ut på all, i alla format, men mest på ljud. Men de flesta är större på ljud än på papper. Mm. Och hur, hur tänker du där, då för att man ska hålla läsarens intresse vid liv? Då för att, eh, det, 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 det kan ju vara lätt att skriva två kapitel liksom, eh, som författare och att, att hålla läsarens intresse vid liv. Men det är att skriva 30 kapitel, H, hur, hur tänker du där? Liksom ja. för att Det ska hålla? Mm. Ja, nej, men alltså, det är jätteviktigt, tycker jag. Att, och man kan inte ha för lång intrig tror jag, nyss utifrån mig. För sen, kan du, sen kommer det säkert att komma långa intriger som kommer att bli supersuccéer ändå. Men som, som jag tror och tänker är att det måste hända någonting snabbt. Så. Det måste vara en, liksom en rakt in i handlingen, då. så att man fastnar. Inte för sekt. Och sen, kan, sen tror jag att intrigen... Att man har flera, liksom. När man pratar om... om i tv-branschen, till exempel, när man skriver så pratar man mycket om A-, B och C-plottar. Det är ju ett ganska bra begrepp, tycker jag, även här. Att man har en huvudintrig som går från A till Ö. Ja. Och sen har man de här B-plottarna. Då kallar man det för A-plotten. Liksom. Och sen har man de här B-plottarna. De är lite längre. Sådär, va? Och Det kan vara liksom, relationer eller det är såna här sidostråk som ändå liksom, man vill ha ett slut på. Det inte, handlar inte om den att liksom, man ska klara upp det här det är mordfallet liksom, för det är A-plotten, utan det är de här på sidan om. Liksom, eh, Någons syskon har åkt till fängelse, så får vi se hur det går. Eller någon relation som trasslar. Så. Och, och de kan vara lite längre och de kan hänga med. Och sen finns det också de här C-plottarna som är liksom små stick. Så kanske är bara, de kanske händer i ett kapitel bara, och mm. sen kommer en ny. Och det gör ju liksom att det vässas hela tiden, att man har många grejer, både den långa men också eh, de små. Mm. Du behöver liksom inte koncentrera dig bara nej, på den här A-plotten utan ja, nu låter jag den vila mm. ett tag och så, så kör jag på de ja. här eh, andra Det tror spåren, jag är pappersboken. Liksom. Mm. A-plotten, ja, det, det tror jag är mera, ja. då måste du ha läsans fulla liksom. Mm. För då är det miljö liksom och så, då kanske det tar Femte sidor innan du är inne, men då är du inne på riktigt. Liksom. Alltså. Mm. Och då blir man hoaxly. Det är ju en jättebra bok. Liksom. Så. Mm. Men, men man, jag inbillar mig att man måste vara snabbare. Liksom. Mm. Och sen då, då är du snabb, och sen ska så, jag så, så att, säga att... Vi säger att det är ett mord, det är olöst, det här mordet, det är den stora A-plotten. Liksom. Mm. Men hur gör du för att det ska vara lite vändpunkter på vägen? där? För du kan ju inte lösa det direkt. Nej. Utan, men samtidigt så måste du hålla läsarens intresse mm. vid liv. Hur, hur tänker du där? Då? Ja, man kan göra det med de där mindre plottarna. Att det händer någonting och det kan hända någonting helt annat ganska länge. Och sen är vi tillbaka. Liksom. Mm. Det blir ett, liksom ett parallellt spår, eller det blir någonting annat som händer eh, som också är intressant, och sen är vi tillbaka. Mm. Det, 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 ma, ma, eh, som ute redan hamnar på något villospår liksom, och sen så tillbaka ja. på huvudspåret? Ja, ja precis ja, till så. Exempel. Eller, eller, att han, ja, eller att det händer och Han får ju jobba med något helt annat, mm. och, och så gör vi det. och Sen när det börjar klara upp sig då visar det sig att det där hör ihop och så är vi tillbaka. Liksom. Ja, just det. Ja, Till och, exempel. Ja, jättebra. <laughs> tänker du inte när du skriver? Eller skriver jag sk Du skriver bara? eller? Inte aj, jo, aj, aj, jag planerar Jag planerar mycket, men sen överger jag ofta planering. Men jag tänker ofta vändpunkter. Ja. Jag tänker ofta så här, jag har några vändpunkter som jag siktar mot. Liksom. Ja, jag, gör det. jag tänker äh, inte äh, alls. Ja, du tänk, äh, Nej, Jag skriver. ingen synopsis, ingenting. Äh, det, är, det är så ja. alltså? Ja. Och, och när du sätter dig då för då, det är ju väldigt intressant, för då liksom, du skriver det fram till, ja. hand, till ja. handlingen, till berättelsen. Jag vet inte heller hur det ska sluta. Nej, äh, Det är skitbra. Men det, mm. vet, det brukar inte jag heller... För det jag, det tycker jag är bra med Stephen King som säger om inte jag vet hur det ska sluta, hur ska läsaren kunna veta? Ja. <laughs> det är ju asbra. Men, men då när du sätter igen, mm. för att du ska vara inne i berättelsen, läser du om det du har skrivit tidigare då? Liksom? Om, om, du, om du har skrivit 80 sidor, läser om det så att du oh, vet ja, ja. var du är. det är? Alltså, du menar i samma bok? Ja, precis. Om du, så här, om du har skrivit 80 sidor och mm. du vet inte vart du ska. Liksom. Men för att, ve, för att veta vad du, vad du har gjort tidigare, läser du om de nej, där? Nej, där. jag kör det rakt igenom. Ja. Och sen skriver jag igenom. All right. så du kör he, allt, hela ja. limpan direkt? Liksom. Ja, hela köret. Ja, och sen skriver du om det. Liksom. Ja. Då vet du, när du skriver den första gången så, då, då kan du tillåta dig ganska ja. mycket. Right? Så, nu får det bli som det blir. Liksom. Ja precis, för ja. då gör jag ju ingenting. Men då kommer det att vara en hel skräldus med, med manusmissar. Liksom. Ja. <kör> Därför att man har ändrat. Så ja. Någon heter Janne istället för Anders. Och ja, okay. Det brukar man gå tillbaka och ändra. Ja. Det, det här kanske inte blir bra, vi ändrar så ja. att han kör en annan typ av bil. Men, mm. Men, men, och då när man är klar, då kommer jag vara då, då är ju berätt, berättelsen klar. Ja. Men sen skriver jag igenom det, så ja, att det blir det. liksom för då vet jag hur det ska sluta. Ja, just det. Mm. För, då, för då, I och med att du vet hur du ska, ska sluta mm. där borta så då kan du gå tillbaka till i början och så lägga in lite grejer och sådär ja, som, så Ja, för att då det vet in. man ju också hur det ska börja. Mm. Mm. Så, att, så det blir liksom... Sista halvan av boken den brukar jag ha ganska lite omskriven i. Det är den första. Så, att, mm. så när man vet hur det slutar, då vet man hur man ska justera början. Right, right. Så när, så när du har skrivit igenom hela, då, då har du det dokumentet så duplicerar du det och börjar skriva ett helt, så att du sparar det liksom, och så börjar på ett helt nytt dokument? Eller... Nej, jag kör samma. Du kör samma? Ja. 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 Det du är inte rädd att du raderar något bra? då? Nej, jag brukar, jag, nej, jag, jag har ju backup. Ja, du har backup ja. Ja. Jag lägger samma text på, ja, just det. på, på en annan rör. Ja, just det. Just det. Ehm, och du, så kör du jämt? Mm. Du, du har liksom, du, det är din metod kan man säga? Du har jag ingen annan. Ja, precis. Och hur snabbt skriver du igenom allt? Där, liksom hela, från, hela, från första kornet i hela limpan? Från, nej, jag, allt, från när, du börjar. när jag börjar? Du skriver första bokstäverna liksom, ja, fram till slutet. de första versionen, liksom. men, precis, men nu skriver jag varje dag, då. för jag, jag har ju inget annat jobb. Så att, så att jag... Jag, det, lite, ja, jag ska svara på den frågan, men jag ska göra en liten reservation. <hör> Därför det där är ju en diskussion som man ofta ser nu, där författare vill berätta hur snabbt det går och, och, och det finns någon sorts liksom, bra sak i, i det höga tempot. Men, men, jag tycker man ska ha väldigt stor respekt och förståelse för att man skriver på olika sätt. Så att, eh, jag, jag skriver ganska fort. Det, det, det tar ungefär, om jag skriver på heltid så tar jag en bok ungefär fyra veckor. Mm. Så. Eh, men, men, sen, men det är skrivtiden. Men Sen kan det ta längre tid innan den blir inlämnad därför att det kommer andra grejer emellan. Liksom, så. Men, men, Ungefär fyra veckor. Jag, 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 jag brukar ha skrivmål, liksom. mm. så, att jag, så att jag vet när jag är klar. Jag skriver 5 000 ord per dag. Så att, och mina böcker ligger runt 80 000 ord. Så att så att då skriver jag igenom det och sen skriver jag om det på en veckan. Ah, just det. Så du skriver Men, en sextondels bok per dag kan man säga? Det Rä räknar jag upp i, i mitt huvud. Det är grymt alltså. Det, det är grymt. Um, och, um, har, har du utvecklat ditt sätt att liksom skriva från, från den du skrev första boken? Det här med planera, mm. din skrivprocess? För Jag brukar säga till författare liksom att Egentligen kan man inte skriva en roman förrän man har skrivit en roman. Mm. De som ska börja skriva. För att De När man har skrivit en roman då börjar man känna sin process. Ja, så här, det är så här jag ska jobba. Mm. Liksom. Ja, men Så är det nog. Fast jag var nog ganska lika oplanerad då också. Men då visste man inte vad man gjorde. Så nu känner jag att jag, jag skriver ungefär lika, men, men med mer kontroll. Nu, nu, är ju nog, nu har jag nog valt att skriva så här. Då var det, var det på något vis boken som valde. Nu, det, det var ju bara... Jag skrev ju bara vad jag trodde. Men, men nu, nu är det mer av ett, ett aktivt val. Liksom. Jag har ju försökt med synopsis liksom och dispositioner men, men det, vis, alltså, det brukar bara vara slöseri med tid, för det blir aldrig så ändå. Utan det skriver ju... Liksom, man känner liksom. Jag tycker mm, ja. men man kan ju säga att Du skriver i ditt första synopsis. Alltså skriver, mm. När du har skrivit från början till slut så är det ju en slags synopsis jo, som du jättelångt. går tillbaka och börjar jobba med. Ja, ja, det skulle man, ju så, kunna, säga så skulle man absolut kunna säga. Det är lite mer utarbetat synopsis. Du har ju skrivit med en medförfattare. Ja, precis, det har jag också senaste. gjort. Ja. Hur, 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 hur var det? Ja, det var, det var kul, för att när jag skrev med Hans-Olov så kunde ju han grejer som inte jag kunde. Så man, han kom in med det här med finansvärlden, hur, mm. det, funkade, hur det funkade i de här stora rummen eh, eh, på regeringsnivå mm. och näringslivsnivå. Och så där. Eh, jag hade absolut inte kunnat skriva den ensam. Så att, Mördarnas mördare. Här, eh. Och, eh, och sen var det lite roligt att jag fick jag behövde inte ta ansvar för allting utan jag, fick, jag kunde bidra med det som jag var bra på. på något vis. Mm. Så kände jag. Vet inte, ja. du, Nej, du... Men ungefär. Alltså jag har ju pratat med, med många som... vi alltid tyckt att hur kan man skriva ihop? Det att, mm. För det känns liksom som att när man skriver så blir det här är min process. Liksom. Mm. Det, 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 det kändes så himla krångligt. Liksom. S, hur gör man? Ska man skriva varandra kapitel? Sitter man bredvid varandra? Eller hur, det kändes liksom ineffektivt på mm. och, och men Men Jag, för jag frågade många liksom på förlag som skrev tillsammans men de tyckte att det var, alla tyckte att det var jättebra. Så, och då, men, men jag märkte också att alla hade liksom olika sätt att, att jobba. Och vissa så var det en som skrev och en som gjorde research och, och, och läste igenom. Någon hade att, att den ena skrev fem kapitel och den andra skrev fem kapitel och, och, så. och så. Så det var liksom så himla olika. Jag skrev ju med, eller jag har ju två samarbeten. Det ena är ju med, med, med min fru. Vi skrev en, en bok, eller två böcker och vi skrev ihop. Men det är nog inte då... då då vad har vi haft upp det. Jag, jag har skrivit det mesta, ska jag säga. Inte allt, men mycket. Och, och Hon har skrivit en del men, men den som istället har kommit med idéerna liksom, och, och, och plottarna. Mm. Och sen... Hon har skrivit det också, men, men jag har nog skrivit parterna. Sen är den andra serien som jag har, är ju. Det är ju en spin-off på, på Erik Sandström, Klara-serien heter den. Där vi har skrivit två böcker, den andra släpp, eller, släpps nu snart. Och Det, är ju, det skriver jag tillsammans med Ann-Charlotte Persson, heter hon. Och hon skriver feelgood annars. Och där är det omvänt, att det är ju Ann-Charlotte den som skriver mest. Och... Och sen lämnar hon blankt. Liksom. Hon skriver, och sen när det är det sjukhusen och dialoger och så här, som hon tycker är bra. Då lämnar hon öppet, och så skriver jag i det. Mm. Vet du vart du ska då när hon lämnar blankt? Att jag börjar där och så ska jag, så ska jag sluta där, för där ska hon ta över? eller hur funkar det? <gör> Ja, precis. Nej, men hon skriver liksom nästan hela så, där, så att jag kan se vad hon tänker, liksom. så att jag vet. så. Men det tog ett tag innan vi liksom hittade den. Och sen tycker jag att det, är det som är viktigast, tänker jag, är kemin. Att, att det är, jag menar, för, för precis, författare har ju sina egenheter, kanske mer egenheter än gemene man. Och det är ju liksom jätteviktigt att man någonstans når varandra och att man är lite på samma... Men, men hur, hur gjorde ni? Ja, vi, skrev, vi hade varsin karaktär. Från början var det att vi skulle skriva varsin karaktär, eh, och sen, men sen dök det upp andra karaktärer som vi hittade på eh, under tidens gång. Vi, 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 planerade ungefär, vi planerade ungefär fem, sex kapitel framöver. Mm. Och sen visste vi inte vad som skulle hända. Eh, och så, då fick vi ta ett möte. Liksom. var ska vi nu? Eh, och ja, vi visste ju, I och med att det var, det var, eh, det var något som skulle bekämpa gängkriminaliteten så visste vi ju, hade vi ju liksom huvudhandlingen. Men vi visste inte hur det skulle löpa mm. fram. Eller, så att, så att det var ett väldigt äventyr. och Många av de här grejerna, vändpunkterna som tänkte att vi ska något i andra boken, den var vi tvungna att riva av i första boken. Mm. Liksom, för den var så pass bra. Mm. Eh, och eh, Eh, men sen så... så att mycket, Det var ju Hans Olofs idé. Han kom in med mycket, med mycket inside och så där. Men alltså jag tog nog sen ansvar för dramaturgin, helheten. Att, mm. att eh, ja, de här, det här måste vi göra... Eh, här måste en försvinna och dyka upp senare och, och, och lite såna här saker. Men, men om ni tog... Får att ställa mig? Ja, ja, om ni tog liksom en varsin karaktär, fanns det inte en risk att det vart olika ton då? Ja, oh, men det, det var det som var så bra. Då fick han sin ton och min karaktär Marta fick sin ton på något vis. Okay. Hon är lite yngre, han, hon är lite yngre lite med känslomässig medan mannen då eh, är lite mer... Eh, har, lite, har lite svårt med känslolivet och sådär. Han ah. vill inte, vill inte, mm. lite, vill inte mm. liksom prata känslor så mycket. Så så det det var, blev faktiskt en styrka. De blev, jag hade inte kunnat göra dem så Nej. olika om jag hade ensam jobbat med romanen. Tror jag alltså. mm. men, men... Nej, Jättespännande. För jag för jag tyckte att När jag och, och Ann-Charlotte har så. så. Det finns något utvecklande i att se någon annans hantverk så nära. Liksom. Mm. Intressant. Hur man ju, För det är ju... Man tror att att man gör ungefär lika. Det gör man inte. Nej. Man gör fundamentalt olika. Mm. Så att det finns. Sen att skriva... Det, orden ska ju ner på samma sätt. Men, mm. men hur man gör och hur man skriver... och, och hur, charlotte har ju, hon har ju skrivit feel good innan. Det Hon är jättebra på att uttrycka sig i relationer. De, hon får de här... liksom. Nu raljerar jag lite, men, men det är inte meningen. Men, men det här liksom, Kaffe, ja, det. Fika, bord och vi ska prata om känslor och få det att bli intressant. Mm. Det är en konst. Ja. För det är generellt ganska ointressant om man läser annars. Men, men just det där är liksom dramat, det blir mm. bra. Ja. Och det var, det jag lärde mig jättemycket av ja. det. Sen, sen när man skriver ihop... det är ändå liksom att man ska ändå sätta sitt namn på en, ett verk, mm. så man måste ju kunna stå för det. Man måste ju kunna stå för den andre, det den andra bidrar med och det man själv bidrar med. Um, och, och, och att, och där, ja, man behöver ju stå för helheten på något vis. Hur, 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 mm. ser ni, såg du på, hur har du sett på det i dina samarbeten, det här med att, och, och, att, att liksom ha kontroll över helheten? Ja... I, I den första... Det med Ann-Charlotte, det var ju... Henne kände jag ju inte innan. Så att, där var vi, vi pratade ju rätt länge mm. när vi hade Teams-möte, kommer jag ihåg. Eftersom hon bor ju i Jönköping, så det är lite långt. Ja. Men, ja, men Vi pratade mycket, liksom, för det kändes som det viktiga. Kommer det här ens att fungera? Liksom? Mm. Eh, men det tyckte vi att det gjorde. det tyckte vi båda två. Och, och Jag var också ganska tydlig med att... för, för Det är ju också en ganska speciell samarbetsserie. Eftersom det bygger det är, det är ju liksom mina karaktärer. Mm. Mm. Det är Erik Sandström och Patrik och alla dem. Fast det är en, en bifigur i de böckerna som får en egen serie. Men det är ju samma miljö, liksom. och så kommer de att gå lite i varann. Så där var det ju väldigt viktigt liksom att... att på ser vis vems vem serie är det? Om, mm. om du inte vill det här sen, vems... Mm. Och, och, och vad ska vi skriva egentligen? Och för det vart ju liksom ännu känsligare. på vis. Just det. För det var inte bara liksom att vi ska stå för berättelsen utan det, det, det var ju också in och... Man släppte in någon som man inte kände i sitt. Liksom. Just det. Sandström är ju min, liksom, mitt varumärke Ja just, det. just det. Och, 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 men det, det Ni hade det där mötet innan Du kände att det ja. var ganska viktigt innan Där ni red ut de här grejerna ni, Ett slags kontrakt kan man säga Utan att det är ja. ett kontrakt så, så, Någon slags muntligt överenskommelse att... ja. ja det var ju också Kristoffer återigen jag, För jag pratade med honom Min förläggare om, om samarbete Jag tyckte det skulle vara kul och skriva ihop, det är lite ensamt sådär. Och, och jag skulle vilja testa det. Eh, och sen hörde han av sig sen efter. Du, jag, jag tror det finns faktiskt någon som skulle kunna passa hon ni är jätteduktiga. Jag hade ju träffat någon tidigare också men vi kände inte varandra. Eh, men börja med att prata med honom. Så det var han som föreslog det och det var, det var himla bra. Mm. Då, eh, att, att man liksom man har, det finns, man har ju också hört en del krångel kring de där... Alltså ni, valde, ni kände väl varann? Ja, ja, precis. I och med att han är min förläggare och har förlagt de andra okay, böckerna. Ja. Så, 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 så. Du, du, du hade ni bra koll på. Ja. Mm, Men annars, de här liksom ihopsatta samarbetena där man inte känner varandra det, det finns en stor risk att det inte blir liksom bra. Ja, precis. Plus att det var ju också viktigt, tycker jag... att eftersom Menar, det var ju mycket Micke liksom över det där. Men, men jag vill inte vara den som kontrollerar eller styr. Utan för, för om hon ska skriva en hel del av det där då, då måste ju hon kunna vara... Inte kolla med mig hela tiden. Mm. Du, hur är det här? Liksom? Är, är det, kan jag skriva så här? Och, så, så, att, så det kändes ju också viktigt liksom, att få reda ut. att mm. Du måste skriva det, liksom, det som du känner, som känns bra. Jag behöver inte kontrollera. Sen kan vi gå igenom det tillsammans. Ja, precis, precis. Ja, men Jättebra. Suveränt att du kom på det där samtalsämnet. Den hade inte jag skrivit upp. Nej. <laughs> det var grymt. Tack så mycket. Ja, men tack Rasa. själv. Helt grymt. Vad kul. Tack. Det var tack. jätteroligt.